är så jävligt taggad för imorgon. Det finns ingen nummer två. Det verkar som att ha någon bestämt sig för att få något gjort, så får man göra det själv. Imorgon kom Simon och får sig en aha-upplevelse, och det blir den sista han har på farm. Och jag är helt övertygad om att det här blir sista resan. Han kommer inte bara få se att jag är en paktledare. Han kommer även få se talangen bakom det. Känns bra att möta just Jens. Jag väntade på att kunna få välja honom någon gång. För att jag vill verkligen få ut honom, och jag är trött på den jävla pakten här inne. Jag hatar pakt. Pakt är ju som sagt för svaga och talanglösa människor som inte klarar sig själva i en tävling. Och därför så vill jag breaka den. Och Jens är den som styr pakten. Så det var dags. Jag är fan redan nervös över tygget liksom. Nu ska jag gå och sova. Godnatt. Kvällens tvekamp står ju mellan Jens och Simon. Du valde ju Simon som första kämpe, Sofie. Anser du han som det största hotet? Nej, Simon är inte mitt största hot. Han är mitt näst största hot. Okej. Vem är det största hotet då? Jens är mitt största hot. Perfect fight, är det så? Plötsligt händer det. Fredrik, två starka killar som möts där nere. Vem är största hotet för dig? Jag måste kanske stå mot någon. Och då hade jag ju velat slå ut Jens då i så fall. För jag tycker väl att han är bra på alla grenar. Med det sagt, vem hoppas ni kommer tillbaka? Sofie? Jag hoppas att det är Jens som kommer tillbaka. Trots att han är största hotet? Ja, jag har störst tillit till honom, så det gör jag. Nergim? Jag vill se Jens komma tillbaks. Peter? Ja, det är Jens. Johanna? Jag sitter med den här med handen idag och vill att det är Jens som kommer tillbaka. Fredrik? Jag vill att Simon ska komma tillbaka. Då tycker jag vi tar reda på vem av de två som kommer tillbaka. Dags att ta in kämparna. Kämpar, välkomna till tinget. Tackar. Simon, taggad? Ja. Det känns som att det här är årets tungviktsfight. Jens, vad har du valt för tvekamp? Vi provar den där släggan, tänkte jag. Hur känns det, Simon? Det var väntat, men det känns bra. Teknik är tvekampen som gäller. Kämpar, gör er redo. Trekampen kommer gå till så här. Ni ska med hjälp av släggan sly 5 stycken sylspikar i stocken framför er. Först att göra det vinner och får återvända till farmen. Första kämpar redo. Andra kämpar redo. Kör! Ah!
Tyvärr, Simon. Förlust. Ni kan komma ner och gratulera Jens. Ta farväl av Simon. Det var bra, Jens. Bra kört. Tack för fighten. Yes. Kör hårt. Tack. Det som känns jobbigast med att lämna är väl att lämna Fredrik väldigt ensam med...